Jag ska beräkna uppgiften här. 11 18 delar subtraherat med 5 18 delar. Eftersom nämnarna är lika stora, 18 här, så kan jag direkt gå och skriva så här. 11 subtraherat med 5. Det här det blir 6 och där nere har vi 18. 18 och talet 6 är tal som är delbara med 6. 6 dividerat med 6, det går en gång. 18 dividerat med 6, det går tre gånger. Så svaret blir en tredjedel.